Så nu sitter jag här med en ny gäst på bänken som heter Johan Arvidsson och jobbar som vadå? Och var någonstans? Jag är ju fritidschef här i Värnamo kommun och det är ju ett jättespännande och intressant uppdrag verkligen då. Och en viktig del i mitt uppdrag är att befrämja folkhälsan. Och det är kanske den just nu i dessa tider den kanske allra viktigaste delen av mitt uppdrag egentligen då. Ja, just det. För att är det någonting som den här pandemin visar så är det ju vikten av och värdet av att ha en god fysisk kapacitet på något sätt då, mm. och en god hälsa helt enkelt. Och det jobbar vi ju då inom fritidsavdelningen för att stimulera helt enkelt då. Och om du skulle fördjupa det lite grann, hur tänker du där med god fysisk hälsa i gällande pandemin och det som rullas upp just nu? Ja, det vi hör ofta är ju från Folkhälsomyndigheten den här vikten av att vara ute och röra på sig och så vidare. Och göra det utomhus också. Mm. Och det är ju något som vi jobbar för att verkligen stimulera då. Mm. Inom alla delar av verksamheten. Jag menar, vi har Värnamo hälsocenter som jobbar med personer som har fysisk aktivitet på recept till exempel. Och där försöker man nu att vara mycket mer ute. Vi har utepass. Ja, just det. Det här är väl ganska bortom allt rimligt tvivl, alltså att just fysisk aktivitet och rörelse har bevisligen en positiv påverkan på den fysiska, mentala hälsan. Ja. Det här vet man. Det är därför man kan få rörelse på recept till exempel. Precis. Va? Det är ju forskningsbaserad liksom, kunskap. Ja. Så att det är tvivellöst att det är så då. Mm. Jag nämnde om hälsocenter. Vi har ju också i simhallen då, där vi jobbar med liksom att stimulera och få människor att röra på sig mer och så vidare. Mm. Driver ju det här projektet Hälsosam uppväxt i Värnamo. Ja, men berätta lite mer om det. Hälsosam uppväxt i Värnamo. Det är ju ett projekt eller ett initiativ kan man säga. Det är ju längre än bara ett projekt, utan det är ett initiativ där vi vill stimulera och göra det lätt för människor att göra rätt val för en hälsosam livsstil. Liksom. Det ska vara lätt att välja att ta cykeln istället för bilen och så vidare. Och det kan man göra på många olika sätt. Va? Ett är ju att försöka verkligen ha med det tidigt i en stadsplanering exempelvis när vi planerar nya bostadsområden, att man kanske tänker hur ska vi ta oss hit och härifrån på cykel och gåendes istället för kanske traditionellt så är det bilen som är i första hand och sen kommer vi måste kanske kunna gå där också och så vidare, och att det ska vara säkert för barn att kunna ta sig till lekplatser och sådana saker. Det låter som att det du gör eller det team som du leder på Värnamo kommun gör väldigt, väldigt mycket saker. Ja, vi är involverade i väldigt mycket olika saker. Ja. Det är helt riktigt. Men det är också en trend att vi inom fritidssektorn tar ett större ansvar kring folkhälsa, kring fysisk aktivitet och så vidare. Går ifrån kanske att bara inom citationstecken jobba med våra arenor, klippa gräset på fotbollsplanerna, spola isen på ishallen och så vidare, utan också ta ett större ansvar i att människor rör sig mer. Spontanidrott har man ju hört talas om. Precis, det är ju ett område där vi har jobbat mycket de senare åren då, att hjälpa till med att skapa bra möjligheter för det. Mm. Inte bara i Värnamo stad utan runt om i kransorterna, inte minst. Och sen kommer ju corona här och seglar in. Alltså nu har vi ju en omvärld som har förändrats. Och hur påverkar det uppdraget som ni har? Och vad konkret gör ni nu i de nya förutsättningarna? Nu vet vi att ni gör väldigt mycket bra saker och har gjort under en längre tid. Mm. Men nu konkret, vad händer nu? Liksom? Ja, alltså det som... Som sagt, corona har ju ställt om många delar för oss och vi har liksom fått ändra en hel del på vår verksamhet. Och en viktig del är ju, om vi tittar på då, det sätt som vi stödjer föreningar, det är ju att försöka hjälpa föreningar att hitta så att de kan hålla igång sin verksamhet egentligen, även om de kanske inte har några seriespel i fotboll eller liknande, men då stimulera att håll igång ändå verksamheten.
Vi ger ju ett aktivitetsbidrag till föreningarna för en aktivitet, en organiserad och ledarledd aktivitet. Behöver inte vara inom den idrott som man håller på, utan ett innebandylag kan ju träffas och spela brännboll. Ja, just det. Den mest påtagliga kanske för till exempel fotbollsföreningar nu är ju att vi inte har ombytt i omklädningsrummen då. Eller, ja, just det. Det blir en direkt det är en direkt konsekvens. Man ombyts byta om hemma. Ja, man byter om hemma och tar sig hem också sen. Ja, just det. I simhallen har vi ju dels begränsat hur många som kan vara inne samtidigt och sen hjälpt till för att man ska lättare kunna hålla avstånd när man byter om, och även har vi stängt av vissa duschar. Men då ni hjälper ju föreningar, och där har vi ju hittat den här målgruppen som kanske på ett eller annat sätt redan är aktiva och har hittat den här glädjen med den fysiska. Men alla är ju inte engagerade i föreningar och har den naturliga kontaktpunkten. Nej. Och man är också på samma sätt drabbad av corona, sitter ensam hemma och man hör det här att man ska ut och röra på sig. Så här, vad gör vi för dem? Eller vad gör ni för dem? Ja, där har vi ju faktiskt fått ett litet specialuppdrag från kommunstyrelsen. Mm. Vi är inom fritidsavdelningen där vi ska försöka att via våra föreningar fortfarande i och för sig, men stimulera dem till att skapa aktiviteter som också engagerar icke-föreningsanslutna människor. Och det kan vara alla möjliga olika aktiviteter som stimulerar rörelse. Det kan vara att man åker ut och cyklar ut till olika utsiktspunkter eller sevärdheter i kommunen. Det kan också vara, vi har invigde igår en aktivitetsrunda ute i Rydaholm, och där kan det vara till exempel att man bestämmer att ja, vi föräldrar vi istället för att titta på en träning så går vi en sån aktivitetsrunda. Eller går den med våra barn till exempel, för där finns både rörelse för vuxna och för... Ja, då uppmuntrar man både, alltså man förhindrar folksamlingar men uppmuntrar rörelse. Precis, så, ja. Exakt. Ja. Och det kan då föreningar enkelt söka och sen genomföra och så enkelt rapportera. Genererar det bidrag då? Det genererar bidrag till dem då. Ja, och vi har stora möjligheter att kunna ge dem en bra stöd. För företag har det ju jättetufft, och det påverkar ju både intresse och möjligheter, inte minst att sponsra föreningar exempelvis. Mm. Och då kan det här vara ett sätt att kunna få in lite grann medel. Det är inkomstbortfallet som blir på eventuell sponsring, ja, och kan man plocka upp en del av det i alla fall. Exakt, kunna bidrag. Kompensera sig lite grann. Ja. Samtidigt som man gör en insats för folkhälsan. Ja, just det. Vi har lämnat till föreningar att komma in med kreativa förslag. Vi har fått in ett par stycken jättespännande förslag redan, några som vi vill genomföra. Och ser du det här och känner någon eller är föreningsengagerad, så tar man kontakt med dig då, Johan Arvidsson på kommunen. Precis, ja. Mig eller Maria Grimstål på kommunen fritidsservice då. Ja. Så att det är, och din förening ska ha fått ut information om hur vi kan göra det här då, va? Det finns väldigt mycket att upptäcka också i Värnamo kommun. Jag tänker på borgens mountainbikespår runt omkring där och det arbete som man gjort där. Jag följer lite grann på Facebook, där får jag löpande information där Värnamo kommun lägger ut att de har gjort olika rastplatser och gjort fint. Så det finns ju många anledningar och ganska enkelt egentligen att ta sig ut och möta det här. Absolut, och där vill jag slå slag för det finns någonting som heter Naturkartan. Just det. Där man kan gå in och få tips om bra ställen, sevärda ställen och andra, alltså både kulturellt sevärda och också utsiktsplatser och så vidare. Där man kan få tips om vad kan man göra i kommunen. Vad finns att se? Vi kommer lägga ut länken till Naturkartan så du lätt kan ta det runt. Så det är sammanfattningsvis så finns det egentligen ingen anledning att sitta hemma egentligen. Nej, absolut inte, va? Så det jag vill uppmana alla att försöka se sig om och bekanta sig med kommunen på många olika sätt då, va? Försök passa på att hitta nya ställen som man kanske aldrig har varit på. Det är ju, passa på att ta tillfället i akt och när vi ändå ska vara hemma mycket att göra det. Mm. Kanon! Jättebra. Supertack att du kom hit! Tack så mycket! Tack för att du kom här! Ja, tack!